vann den gången. Och avslutningen var absolut inga fel. Panamera är ju, gillar distansen, har ett bra läge, kommer få en fin resa. Men amerikanska cirkus, senstängda huvudlag och barfota balanser i all ära. Det ska bli oerhört spännande att se vad Konrad Lugauer presenterar och tänker hitta på i det här loppet med nummer 12, Norton Commander. Ja, det är en jättetalang, det säger han ju själv. Och hur löser han uppgiften med spår 12? Och vad händer? Ja. Längst bak, längst ut, 12, Norton Commander. Känner vi Lugauer rätt så blir det inget defensivt upplägg. Tre varv ska avverkas. Mitt i banan, 5 Il Moscaiolo som laddas in. Där det finns ett Young Lapterini, 5 Il Moscaiolo tar sig förbi för 3 Victory Island och är då spetsfavorit. Ja, det ser ut som att han är på väg mot ledningen. Thomas Uberg håller sin fart men gör inget allvarligt försök att svara ledningen. Och då är frågan vad Sten Hjuls tankar är. Återfinns som tredje, väl medveten om att Andrea Codini är i ledning. Tänker att testa? Ja, vi får se här nu. Han behöver inte göra sig någon brådska än. Det är ju lite ett dilemma här. Vill han överta ledningen måste han ju gå med en gång. Men han kan också sitta kvar i vila för att det är ingen som kommer bakifrån. Men nu är han så får vi se om han ställer frågan här. 12-4, första 5 på gång då 3 Victory Island. Kommer fram utvändigt om 5 Ilmo Skarjolo. Och Vera Kondini släpper ledningen. Då på så kommer som heter i andra spår till Robert Berg. 2 Wittex, andra ytter för 9 Panamera. Tredje ytter 10 Silent Hill. Där kommer fjärde ytter 11 Melby Club. Och som då lämnar fjärde ytter. Offensivt upplägg från 11 Melby Club. Och Jörgen Sjönne så mycket nyfiken på vad som händer. Lämnar andra ytter med 9 Panamera. Och nästa på gång i tredje spår. Jag tror att Jörgen Sjönnesson vill fram och... Så kan du bilda Norton Commander? Kan du också ta Norton Commander? Ja, jag såg inte vad som hände där. Ofattbart. Jörgen Sjönnesson vill flytta fram sina positioner här för att när han ser att Johan Conti var på gång med nummer 11 när det blir klapp så får han ju andra utvändigt nu då, för jag tror inte att Sten Hjul tänker klappa ifrån sig ledningen. Efter långvarigt uppehåll från tävlingsbanan, 11 Melby Club med 2 lott i kroppen. Framme utvändigt om ledande 3 Victory Island. Då är andra ytter 9 Panamera, rygg på ledaren 5 Il Boscaiolo. Tredje ytter 2 Wittex, 3 på innanhet Jaglad Elini. Ledande 3 Victory Island passerar 1500 meter efter 15-2. Det är ett ganska moderat tempo, det är ändå hästar som har tjänat närmare en halv miljon här och... Det är ju tempo som de ska klara av i alla fall, även om det är dryga trevar. Han ser ju fasinligt fin ut, Victor Island på stadion. Ja, men det gör han. Han bara dansar där framme och springer och klipper med öronen och tycker att det är ganska trevligt. Han är avslappnad och fin, men ändå bra på betet. Vad är din uppfattning och känsla angående den långa distansen? Ja, men än så länge ser det bra. Det är en häst som inte ödslar några krafter på att ligga på för mycket eller vara hetsig eller uppträda dumt. Så att det borde ju passa honom. Han rör sig också väldigt lätt. Han dansar liksom ovanpå banan. Det är ingen stor och tung klubb. Väldigt fin teknik. 2000 meter efter 15-3, strax ut på slutrundan. 3 Victory Island anför, halva längden för 11 Melby Club. Rygg på ledaren 5 Il Moscaiolo. Andra ytter 9 Panamera. Och Wittex har bekymmer och täcka uppluckan i 3 ytter. Ja, det har han. Han springer och kränger och bryter väldigt speciellt i svängarna här för Robert Berg. Ja, det ser inte 100% ut i stilen där. Utan på sista bort till långsidan, 3 Victory Island, knappa längden före nummer 11 Melby Club, andra ytter 9 Panamera, rygg på ledare 5 Il Boscaiolo. Tempot skärpt och den är nere snabbare än 10, nu är det kilometer tid på väg in i kyrkullan, Victory Island med hårt pressen och Melby Club. Och det är en sjunde som kottat sig, andra ytter med 9 Panamera, bara väntar och väntar på att sätta i slutstöten. Ja, han får ju verkligen ett perfekt lopp, han kan vänta, det kommer ingen bakifrån heller. 9 Panamera på gång i tredje spår på väg ut till slutkurvan. Det är ledning för 3 Victory Island, ledning för 11 Melby Club. På gång i tredje spår, 9 Panamera. 9 Panamera på gång mitt i banan för Jörgen Sjönnesson. Någon längd fram till 3 Victory Island som alltjämt har övertaget. Victory Island i täten. 9 Panamera försöker, men han kommer med lite farligt där. 3 Victory Island med Sten Hjul. Han vinner till slutändring. Ja, det var ett väldigt bra lopp tycker jag han gjorde, Victory Island. Han fick lite pressen då av Melby Club och Jomma Conti som ändå var med och kände och var med och bestämde tempot. Och
Det var rätt okej och han stumnade lite till slut, men det gjorde de andra också, så att det var en bra prestation. Så du vem som kom tillbaka och blev fyra och två Whipdex? Det trodde var inte den sista kurvan. Nej, han sprang omkring det och travade lite dåligt, sen blev det lite bättre på rakorna och ja, han är ju en mästare Robert Berg på att styra upp dem och hålla i dem. Bra vinnare, Sandra. Han var jättebra. Det var stumma ben där på de flesta. 500 kvar, men jag tyckte han visade fin moral. Han är trött, men han kämpar ändå in i mål. Han vet i. Ja, för Panamera såg ut att ha hur mycket som helst för 70. Men det blev ingen riktig spurt där också. Men visst, han var ju bra vinnare. Undrar om inte...